Om du hade nått ditt drömmål, vad hade du gjort då? Jag vill att du tänker på alla dina förebilder och så frågar du dig själv, finns det bara ett sätt att lyckas eller finns det flera sätt att lyckas? För om svaret är flera sätt, ja men då har vi samma synsätt på hur man når framgång. För att framgångsrika människor är olika. Vissa är bra kommunikatörer, vissa är kreativa genier, vissa är skitstövlar, men de lyckas ändå. Och någonting som har ockuperat mina tankar i väldigt många år, det är: vad i satans bollar är den gemensamma nämnaren egentligen? När jag började som säljare så var jag sämst. Och då menar jag inte sämst som att jag var så himla dålig, utan jag var sämst. Men jag ska varken slösa min eller din tid, så jag ska spolas fram till dagen då jag hittade min metod. Min metod för att sälja. För det var det som gjorde att jag kunde bli toppsäljare och stanna som toppsäljare under väldigt, väldigt många år. Fram tills då att jag fick erbjudandet av att bli coach. Och jag ville egentligen bli coach utav en enda anledning. Och det var för att jag ville se om min metod bara funkade för mig. Eller om den funkade för andra också. Så jag satte upp ett enda mål med det här jobbet. Och det var att jag ville att de nya, helt nya, färska grupperna som var hos mig, de ska bli toppsäljarna. Och de nuvarande toppsäljarna, de ska sätta sig under. Och jag har alltid trott på mig själv. Jag har alltid vetat att förr eller senare så kommer jag lyckas med det jag vill. Men vad jag inte visste denna gången, det var hur snabbt det här skulle gå. För redan min första månad som coach med helt nya, färska säljare som aldrig har jobbat med sälj innan, så kommer vi etta, tvåa, trea och fyra, varav ettan slår kontorsrekord. Så varför berättar jag detta? Jo, för att om du vill uppleva något liknande så är det här för dig. Just nu så erbjuder jag helt gratis fria coachingpass utan några åtaganden, utan några förbindelser, utan det är helt gratis. Så du ska få tre steg av mig för att få kontakt med mig. Nummer ett, fundera varför du vill ha coaching. Vad vill du uppnå egentligen? Nummer två, skicka ett meddelande till mig på Coachbets Messenger. Och nummer tre, så hörs vi och pratar om ditt drömmål.